Mycket speciell föreläsning. Det är nämligen så att enligt akademins regler och tradition sedan vår första preses Carl von Linné så åligger det preses att vid nedläggande av presidiet, alltså vid när preses avgår, hålla en föreläsning över ett ämne som preses själv väljer. Och vår preses, fru Moberg, är organisk kemist och kommer att tala under rubriken Symmetri och asymmetri om betydelsen av atomernas ordning i rymden. Låt mig bara säga några ord om preses innan vi får höra föreläsningen. Som många av er vet så disputerade hon på, ska vi ta det på engelska? Nej, men titeln är ju på svenska, va? Så, vid KTH och har sedan varit aktiv som forskare i både Sverige och Frankrike, även Tyskland. Hon är medlem av Kungliga Vetenskapsakademien sedan 1998 och samma år blev hon också invald i Ingenjörsvetenskapsakademien. Hon har haft en rad uppdrag vid KTH, vid Vetenskapsrådet och i internationella sammanhang med redaktionsrådet för en rad olika vetenskapliga tidskrifter, deltagit i utvärderingspaneler för olika forskningsfinansieringsorganisationer, erhållit en hel rad olika priser. Det första tror jag var Lindbomska priset från denna akademi, Göran Gustafsson-priset 1998, Chevalier dans l'ordre national du mérite av Frankrikes president 1999. Och för vår akademi så är det ju en glädje att kunna sola oss i den äran förstås. Och jag ska inte säga mer, utan nu ber jag preses att hålla sin föreläsning vid presidienedläggelse. Så. Först och främst tack för de vackra orden. Jag tänkte också säga det att jag har nu varit preses för Kungliga Vetenskapsakademien i 3 år. Och det är en väldigt förmån, ett privilegium skulle man kunna säga, att ha en slags legitimitet att verka för vetenskapen. För det är ju akademins uppgift att verka för vetenskapen i samhället och stärka vetenskapens inflytande. Och det har varit en stor glädje och mycket lustfullt kan jag säga att arbeta i den här akademin tillsammans med presidiet som ju byts ut gradvis varje år, men även med många andra i akademin, många ledamöter, men också akademirådet, akademikamreren, akademisekreteraren och flera av personalerna måste jag speciellt nämna Helene då, som jag har haft väldigt intimt samarbete med. Så att det är med viss sorg som jag kommer att lämna det här uppdraget. Men det jag ska prata om nu är alltså betydelsen av den tredimensionella strukturen hos föreningar. Och den strukturen är alltså avgörande för föreningarnas olika egenskaper. Den som först insåg den här betydelsen, det var redan Louis Pasteur. Och vad han gjorde var att han studerade vinsyra. Och vinsyra var en förening som var känd sedan tidigare. Och den ser ut så här utan att visa rymdstrukturen. Det var Carl Wilhelm Scheele faktiskt som först isolerade vinsyra. Den finns i naturen och den bildas också vid jäsning av vin. Och det var den källan som Pasteur ofta använde. Det Pasteur framförallt gjorde var att han tittade på polarimetriska egenskaper. Att ljus kan polariseras hade man faktiskt upptäckt på Island redan på 1600-talet. Det var isländsk fältspat som man så kunde bryta ljus. Men den som framförallt utvecklade det här var Jean-Baptiste Biot i Frankrike.
Och det var känt att vissa kristaller kunde vrida planpolariserat ljus. Och det var alltså kristaller som vi idag skulle kalla enantiomorfa, alltså sådana som bildade osymmetriska strukturer och där man kunde få olika spegelbilder av kristallerna. Så det visste man tidigare. Men Biot var intresserad av att se om man kunde få en sån här vridning av planpolariserat ljus även hos vätskor. Och det fann han att man kunde. Sen så vill jag naturligtvis gå vidare och undersöka då hur det var med gaser. Och det krävs, det här är en gammal polarimeter. Den här har jag faktiskt på mitt rum på KTH. Det är en jag vet inte riktigt när den härstammar. Det var någon liknande polarimeter som Biot använde. Det krävs relativt hög koncentration av föreningen. Och för att få en stor mängd, ska jag säga, av föreningen som man ska mäta. Och för att få tillräckligt stor mängd så behövde Biot ett väldigt långt rör. Och då byggde han ett långt rör i en kyrka, för det var den största salen han kunde hitta. Och han använde terpentin som han förde i gasfas. Och han eldade med en öppen flamma på den här terpentinen, var på hela anordningen tog eld. Enligt vissa uppgifter så brann hela kyrkan upp. Det kan vara intressant att notera här också att Biot var utländsk ledamot av vår akademi. Flera personer som jag kommer att nämna var utländska ledamotmöter. Biot arbetade faktiskt intimt tillsammans. Han var intresserad av Pasteurs experiment också. Biot var betydligt yngre, 40 år yngre eller så. Vad Pasteur fann var att han hade två stycken olika sorters vinsyror. Det vet vi att det finns tre olika sorter om vi ska vara noggranna. Men han hade två stycken olika sorter. Den ena vred inte planpolariserat ljus. Och den andra vred planpolariserat ljus. Och han var väldigt intresserad och nyfiken och ville undersöka vad det här berodde på. Och vad han bland annat gjorde då var att han kristalliserade den här vinsyran som inte vred planpolariserat ljus. Och vad han då fann var att det var två stycken olika sorters kristaller som i den yttre formen var spegelbilder av varann som föll ut här. Han kunde separera dem, det berömda experimentet när han separerade med pincett i ett mikroskop och fick de två olika kristallsorterna. Och kunde då observera att den ena sorten vred ljuset åt vänster och den andra åt höger. Och då insåg Pasteur att det här måste ha med tredimensionella strukturen att göra. Vilket var väldigt djärvt antagande på den tiden. Och han, jag kan visa det här ganska långt, men han sa det att det var förmodligen kanske några att atomerna bildade några slags helixar som var ordnade åt olika håll. Eller som man till och med föreslog olika tetraedrar. Och han insåg då att det var spegelbilder av varann, men de överlappade inte. Han insåg också att om man nu hade de här två formerna, att de interagerade med achirala föreningar. Det är alltså sådana som är likadana som sina spegelbilder. Jag kommer att använda uttrycken chirala och achirala. Achirala är identiska med sina spegelbilder. De interagerade på samma sätt med achirala föreningar, men däremot på olika sätt med de två spegelbilderna av chirala föreningar. Så att det var väldigt djärva antaganden och väldigt mycket som man insåg. Men som man konstaterade då, we cannot answer these questions. Han kom inte längre än så. Men de som sedan kunde utröna den tredimensionella strukturen och inser då att ett mättat kol bildar en tetraedrisk struktur. Det har alltså sina ligander formade i en tetraeder. Var Joseph Lebel i Frankrike. Det här är ett nytryck av hans publikation från 1874. Samma år kom då Van't Hoff i Nederländerna fram till det här. Han var en ung student på den tiden. Och han ville räkna ut hur många olika isomerer, alltså hur många olika former av en viss förening som kunde finnas. Och för att luska ut det hela så gjorde han modeller. Och han kom då fram till att
ett mättat kol måste ha den strukturen som vi sen vet att det har också. De äldre kollegorna gjorde oerhört mycket narr av honom. För på den tiden alltså så insåg man inte att kemiska föreningar hade en tredimensionell struktur. Så att det här var alltså oerhört revolutionerande. För att hans första artikel från 1874 rönte väldigt lite uppmärksamhet. Och han var väldigt besviken över det här. För att han ville berätta för världen hur strukturen egentligen var. Och därför så gjorde han massor med snabba modeller och skickade ut till forskare runt om i Europa var väl framför allt. Ordet kiralitet, därför att föreningar då som inte är identiska med sina spegelbilder kallas för kirala. Och det var Lord Kelvin som myntade begreppet kiralitet i en föreläsning som han höll 1893. Och den trycktes sedan 1894. Han höll den här i Oxford University Junior. Och han sa det att I call any geometric figure or group of points chiral and say that it has a chirality if its image in a main plane mirror ideally realized cannot be brought to coincide with itself. Så där har ni alltså definitionen. Och det kan man använda alltså även på makroskopiska föremål. Mitt eget möte med kiralitet och stereokemi, det var väldigt bryskt faktiskt. Det ska jag illustrera här. Det var faktiskt 50 år sedan när jag började läsa kemi på Stockholms universitet. Och på den allra första övningen i organisk kemi fick jag gå fram till tavlan och redogöra för addition av brom till cis och trans 2-buten. Och jag kan säga att det var ganska svettigt, men jag lärde mig väldigt mycket. Jag förstod vad det här betydde. Jag lärde mig vrida och vända på bindningar. Så det var ytterst lärorikt. Och sen alltså skulle jag då också klassificera alla olika isomererna, hur de förhöll sig till varann. Det är snart färdigt det hela. Nu för tiden så törs vi knappast släppa fram studenterna till tavlan. Men på den tiden gjorde man det och det var inte alls så dumt. Det som är väldigt speciellt och som har rönt väldigt mycket uppmärksamhet. Speciellt för några år sedan så var det väldigt många forskare som sysslade med naturliga föreningar och varför de är kirala och att det bara förekommer en enda spegelbild i de allra flesta fall. Det är lite olika om olika föreningar. Vi har aminosyrorna som så gott som uteslutande är det man brukar kalla för L-aminosyror. Alltså spegelbilden förekommer inte eller förekommer ytterst sparsamt. Vi har kolhydrater som istället har D-konfiguration. Och sedan i och med det då så har vi nukleotider, RNA och DNA. Och vi har även andra naturliga föreningar. Och hur kommer det här sig? Alltså många inser att det här är viktigt för livsprocesser överhuvudtaget. Och det här är ett citat från Goethe som faktiskt intresseras för det. Han insåg då att den här stereokemin, alltså uppbyggnaden, den tredimensionella uppbyggnaden, var viktig för livet och att livet förmodligen inte skulle kunna förekomma utan den. Och också Roger Nujore som fick Nobelpris i kemi för asymmetrisk katalys 2001. Han sa det att livet beror på kiral igenkänning. Precis alltså som Pasteur redan tidigare insåg att har man en kiral förening så kommer den att interagera olika med de två spegelbilderna av den andra föreningen. Man märker det om man sätter på sig fel sko till exempel. Hur viktigt är då det här för livet? Ja, det är nog ganska klart att om vi skulle ha en blandning av de två formerna så skulle livsprocesserna vara väldigt svåra att upprätthålla. Men möjligtvis så skulle det fungera om vi hade andra spegelbilder. Alltså om vi hade D-aminosyror och L-socker istället. Men att vi bara har en sort här. Men att vi skulle uppleva det annorlunda om vi kom in i spegelvärlden. Det insåg redan Alice. Och hon sa det till Katy att hon skulle akta sig för mjölken och komma in i spegelvärlden. Därför att den skulle förmodligen ha annan verkan i hennes kropp. Vilket ju säkert är alldeles korrekt. Alltså, det här homokialiteten som man kallar det, att det bara finns en av de två spegelbilderna. Och då ska jag säga det att vad som är märkligt med det är att om man gör en normal kemisk reaktion och bildar en kiral förening så får man normalt lika mycket av de två spegelbilderna.
Så vad var det speciellt i naturen som hände som gjorde att man bara fick den ena? Då kommer man undra också om homosexualiteten är en förutsättning för livet, vilket det förmodligen är. Men också hur var uppkomsten av homosexualiteten i förhållande till uppkomsten av livet? Var det så att homosexualiteten kom först och sen fanns det möjlighet för livsprocesser att utvecklas? Eller kom de här samtidigt? Eller var det möjligtvis så att man hade icke-kirala föreningar och livet bildades och sedan så uppkom det här? Det här är ju svårt att svara, för det är väldigt svårt att göra experiment naturligtvis. Det vi vet är att det finns väldigt effektiva och selektiva katalysatorer i naturen, i våra kroppar också. Framförallt gäller det olika enzymer som styr väldigt mycket av funktionerna i kroppen. Men även ribosymen som vi delade ut Nobelpris för att just för demonstrationen att även ribosymen kan ha katalytiska egenskaper. Vi vet alltså att om vi väl har de enantiomert rena, alltså den ena formen av molekyler, så kan vi upprätthålla det här. Det är inte så konstigt, men hur kom det sig från början? What is the origin? Det man tror och som vi verkar väldigt troligt är att man började med achirala föreningar eller möjligtvis med blandning av olika. Racemat betyder blandning. Racemis kommer från druvor, alltså resin. Därför att det var från vinsyra som man isolerade från druvor och man hade den här blandningen av de två vinsyrorna som fick alltså ge namn till blandningen av två isomerer. Man har en sån och sen så har man någon chiral initiator som gör att man får en liten obalans mellan de två. Och sen har man en förstärkning. Och det kan då leda till de rena. Till exempel då till L-aminosyrorna och D-sockren. Och då är frågan hur det här går till. Och som jag sa för några år sedan så var det oerhört aktiv forskning. Där man försökte göra modeller och att göra experiment. För att komma fram till teorier hur det här kunde ha gått till från början. Om man då tittar på den här första chirala initiatorn som skapar en liten obalans mellan de två, så finns det en rad olika möjligheter. För det första kan man fråga sig, är den här bara tillfälligt att det blev det ena? Att vi har D-socker här, är det bara en tillfällighet? Eller är det någonting som var förutbestämt? Det beror på vilken teori man tror på här. Det finns meteoriter som kommer, alltså som kommer från andra från rymden som har isolerats som innehåller lite grann av L-aminosyror. Det är oerhört små mängder och man har varit oerhört rädd att det skulle vara små föroreningar från människor, från jorden som man har sett i de här. Vi vet att Rosetta som har varit uppe, som jag inte har lyckats hitta resultatet för jag vet inte om de är klara. De har alltså avancerad analysutrustning med sig upp i rymden för att kunna mäta utan inblandning av någonting jordiskt här. Då kommer man se att man förflyttar bara problemet från jorden och ut i rymden. Men man tror att det kan ha varit cirkulärpolariserat ljus som man vet kan inducera små obalanser mellan de två spegelbilderna. Cirkulärpolariserat ljus kan också ha varit grunden här på jorden till att man har den här obalansen. Det kan också vara reaktioner på chirala ytor. Det finns alltså flera olika kristaller som bildar såna här osymmetriska kristaller som ju också Pasteur separerade. Jag kan se att Pasteur hade väldigt tur, därför att de flesta chirala föreningar, man har en blandning av de två spegelformerna, så ingår de två formerna i samma kristall. Det här att de bildar olika kristaller, det kallas för konglomerat, är ganska ovanligt. Och dessutom just vinsyran som Pasteur tittade på, höjer man temperaturen så bildar den inte längre konglomerat. Så att det var alltså ett ganska litet fönster som Pasteur hade som var väldigt stor tur för honom. Men sådana här chirala
ytor kan man få från kvarts, från natriumklorat. Det finns en rad olika föreningar. Även karbonater gör det. Och det kan ju vara så att det råkade vara ett litet överskott på något ställe som satte igång den här processen och skapade en liten obalans. Sen finns det ju statistisk obalans. Alltså har vi en viss mängd partiklar av två olika slag så kan vi alltså ha något mer av den ena. Möjligtvis hade det räckt. Och sedan så har vi det som kallas för parity violation. Som är en effekt som man upptäckte på 50-talet från den svag växelverkan. Normalt så paritetsprincipen säger det att växelverkan ska vara symmetrisk med avseende på spegling. Men just när det gäller då svag växelverkan så har man en avvikelse från det här. Det här betyder att de två enantiomerna har en liten energiskillnad. Den är oerhört liten. Det är 10 på till minus 11 joule per mol som är försvinnande lite. Och det betyder att om vi har 10 på till 18 molekyler så har vi ungefär en mer utav L än utav D. Så att det är en oerhört liten skillnad. Men det här kan möjligtvis ha varit en effekt som skapar den här obalansen. Sen är då frågan, hur kunde den här obalansen förstärkas? Och där vet man att det finns en rad olika effekter. Det här är ett långt citat här, men vad det här säger är att om man avviker lite grann från jämvikt. En jämvikt i kemi, det är alltså där vi har den lägsta energin, det mest stabila tillståndet. Då har vi kommit till ett jämviktstillstånd. Om vi får en liten avvikelse från den här jämvikten så kan den alltså så att säga förstärkas. Vi kan få en fluktuering som gör att vi kan få en förstärkning av den ena formen. Det finns en person i Spanien, i Madrid, Viedma, som är en mycket speciell person. Han är faktiskt geolog och han har gjort en hel del försök med kristaller. Han, det här är citat om hans experiment här. Han använder natriumklorat som har just den egenskapen att den är inte kiral i sig, själva föreningen. Men när det bildar kristaller så bildas det alltså ett mönster, en struktur som är kiral. Som har de två olika spegelformer av kristaller. Och det hade han lika mycket av varje. Eller i många experiment så hade han ett oerhört litet överskott av det ena. Och han gjorde en hel rad experiment. Och han rörde om de här med magneter. Och han tog de magneter som han hade till hands. Och i flera experiment så hade han 20-30 försök. Som fortfarande var en blandning av de två enantiomerna som man egentligen hade väntat sig. Men enstaka försök så hade han bara den ena. Så att den ena formen hade övergått till den andra. Och han gjorde om det här försöket många gånger. Och det han till slut kom fram till var att de försöken som lyckades. Där han alltså fick övergång från ena formen till den andra. Det var där han hade magneter med sån här ring. Och vad han gjorde då var att han malde sönder kristallerna. Och den här söndermalningen gjorde att den ena formen då övergick till den andra. Och då kan man undra, hur kan det hända? Och det har man faktiskt ganska klart för sig. Och det är en person som heter Oswald som fick Nobelpris 1909 tror jag att det var. Som har undersökt en effekt här som uppkallade efter honom så kallas för Oswald ripening och så finns det en effekt som heter Gibbs-Thompson-effekt. Och det är så att man har kristaller av olika storlek så den som lättast går i lösning det är de små kristallerna medan de stora kristallerna är de som byggs på och blir större. Och det här är en termodynamisk effekt. Det är som gör alltså att den större kristallen är den termodynamiskt mest stabila. Så att vad som hände här var att han malde sönder och fick de små kristallerna. Och eftersom han hade något överskott av den ena så var det den som började växa. Och de kristallerna växte och den mindre enantiomeren då, så att säga, blev mindre och mindre kristaller.
Och till slut då så hade han bara stora kristaller. Och det här kan man se på bilder som han har tagit också. Så att det här är de effekterna. Det här var alltså kristaller som i sig inte är asymmetriska. Men det har också gjorts ett flertal försök. Det har gjorts mycket mer än vad jag kommer att berätta om här. Där man har två stycken, det här är inte aminosyror, men det är föreningar som liknar naturliga föreningar. De här har vi två stycken olika spegelbilderna. Men de här övergår i varann i närvaret av bas. Därför att man har en superton här. Så att man kan rasmisera som man säger. De övergår lätt i varann. Och det är samma effekt här. Att har man ett något litet överskott av den ena. Så kommer den att växa. Och man kommer att få bara den. Det här är faktiskt en effekt som används i farmaceutisk industri idag också för att inte bara separera de två formerna. Det är ineffektivt eftersom man blir av med hälften, men också för att få en assumerat rena föreningar. 1953 så publicerade en person som heter Frank en artikel som fick ganska stor uppmärksamhet. Där han gav ett slags förklaring hur en sån här förstärkningseffekt skulle kunna ske i lösning. Och det här diskuteras väldigt mycket på senare år. Vad han tänkte sig var, det här svarta som är symmetriskt här, det symboliserar en förening som är alltså acheral, den är symmetrisk. Sen så har han en annan förening som är katalysator. Och vad som händer här är att den här katalysatorn omformar den här föreningen till en ny katalysator. Det här kallar man för autokatalys. Det är alltså ny katalysator bildas hela tiden i den här reaktionen. Och det är så att den här blå, den bildar fler av samma. Och den här röda bildar då den andra enantiomeren. Vad som kan hända sedan är att om man har de här två reagerar med varann och ger ett komplex som är inaktivt. Och då kan man tänka sig det att om man då har ett litet överskott av den ena formen från början, det kommer vara ett ytterst litet överskott, så kan den då verka, för de andra kommer då att bilda komplex här. Så att den kan själv katalysera reaktionen. Det finns, jag ska nämna flera mer komplicerade förlopp här också. Man kan ha ett exponentiellt förlopp där man då istället har två stycken såna här katalyserar bildningen som man får tre, eller två stycken katalyserar bildningen den här som man får tre stycken. Och då kommer man, när man har en liten obalans från början, så har man alltså exponentiell tillväxt, vilket betyder att man behöver ingen tillbakareaktion här för att få ett stort överskott. Det som är speciellt här är att i det här fallet så får vi helt rena föreningar, men vi får väldigt litet av det. För de flesta har ju, det mesta av föreningar har gått till det här inaktiva. Men i det här fallet så får vi mycket förening. Vi har ingen sån här inaktiv komplexbildning. Men däremot så har vi kvar utav den felaktiga hela tiden också. Det här var någonting som många kemister har funderat över. Hur skulle man kunna visa det här experimentellt också? Det här var alltså på 50-talet, 53, som Frank publicerade den här artikeln. På 90-talet så publicerade Ken Sosua en artikel. Och sedan dess har han arbetat med den här reaktionen. Det är en mycket speciell reaktion som har den här typen av föreningar, som är aldehyder, som reagerar med zinkföreningar. Och det kan vi nog säga ganska klart att de här zinkföreningarna fanns inte vid prehistorisk tid. Men det här är ändå en modell hur det här kan ske. Och då så får han, beroende på om man har överskott av den ena eller den andra, så får han alltså den ena eller den andra enantiomeren här. Och mycket riktigt i det här fallet så bildas aggregat som man får den här inaktiva. Nu är det här mer komplicerat. Han får större aggregat och det är kinetiskt mera komplicerat. Men det här visar ändå principen för det här. Och det visar sig att förstärkningen i de här fallen är alltså oerhört omfattande. Om man har några få molekyler bara
av den ena formen, så kan han få upp till ett förhållande 99,75 till 0,25 av de två på grund av den förstärkningseffekten. Då gör han det här i flera steg så att han isolerar och tar den förening som har fått en viss förstärkning, använder den som katalysator. Men efter den 3-4 steg kan han alltså få den här stora effekten. Och han har tittat på det här gjort oerhört mycket imponerande arbeten. Han kan till exempel använda cirkulärpolariserat ljus för att sätta igång det hela. Han kan använda en enda chiral kristall för att sätta igång det hela och få då i stort sett helt rena föreningar. Han har satt till andra chirala föreningar. Han har till och med satt till föreningar som är chirala på grund av att han har en tyngre isotop i föreningen och få i stort sett rena föreningar. Han har också tittat på vad kan en stokastisk obalans av en enzymera. Så han tar det som i princip ska då vara lika mycket av de två och då får han olika. Ibland så får han högerformen, ibland får han vänsterformen. Och när han då hade gjort 37 experiment här så hade han 19 gånger den ena formen och 18 gånger den andra. Så det visar att det är en stokastisk process. Om jag tittar på den här exponentiella tillväxten. Så som jag sa då så får man inte en helt ren förening. Utan man har kvar en del av fel enantiomer här. Och det kan ju inte vara helt och hållen förklaring till homosexualitetens ursprung här på jorden. Därför att då vet vi att vi har rena föreningar. Så att hur kan man förklara det här då att de är rena? Jo, då har man tänkt sig då att man har en cirkulering av den oönskade enantiomeren. Så att den här som är oönskad, den kan gå tillbaka till startmaterial. Och då kan ju den då bilda företrädesvis den här med lite grann den här. Men då har vi hela tiden den här cykliska processen som gör att den kan gå tillbaka. Då är frågan, kan man göra så här? Är det här, kan vanliga ska vi säga, termodynamiska regler tillåta någonting sånt här? Innan jag förklarar det så ska jag bara säga några ord om syntes. Så organisk syntes är oerhört fascinerande och väldigt viktigt också därför att alla föreningar som man behöver till exempel för biologiska tillämpningar, medicinska tillämpningar kan man tillverka. Idag kan man tillverka oerhört komplicerade strukturer med fullständig kontroll av stereokemin. Och det gäller även föreningar som ligger närmare fysiken, icke-linjär optik och så vidare där man också behöver chirala föreningar. Eugen Berthelot sa det att kemi är fascinerande därför att kemin skapar sina egna objekt. Man kan alltså göra en design och så tillverkar man föreningarna. Jag kan nämna att det här Berthelot, han var en av de värsta kritikerna mot Van 't Hoff och hans strukturförslag med tetraeden. Jag kom till KTH och jag hade min utbildning på Stockholms universitet. Jag ville väldigt gärna komma till KTH för jag visste att på KTH höll man på med metallorganisk kemi. Man använder alltså metaller för att aktivera organiska föreningar. Det här var inte alldeles nytt. Men att det var ganska nytt att man började använda det här för syntes. Och jag tyckte att det här var en fläkt av framtiden. Det här var någonting jag ville syssla med. Och jag lyckades faktiskt komma till KTH och fick en doktorandtjänst. Och kunde då använda hela periodiska systemet för att aktivera föreningar. Och jag ville bara visa med. Jag kan säga att asymmetrisk syntes och syntes är någonting som jag har sysslat med egentligen under hela tiden med väldigt olika aspekter. Jag har varit väldigt intresserad av olika fenomen som man kan göra. Till exempel, man ska göra asymmetrisk syntes, det som sitter runt metallen som är det viktiga. För det styr reaktionen, det styr reaktiviteten och det styr selektiviteten. Och att då göra, det är väldigt mödosamt arbete. Och att då göra elegander så kan anpassa sig till den reaktion som ska utföra. Det har varit en sak jag intresserar mig för. Att kunna göra snabba reaktioner, att kunna ha olika utvecklad metodik och sedan betydelsen av symmetri i kemi. Jag ska berätta lite grann för er som inte vet det här,
hur det går till. Hur kan man styra reaktioner så att man får mer av den ena formen än av den andra? Vad man behöver är en effektiv katalysator. Så att man kan till exempel börja med en förening som är symmetrisk. Man kallar då för prokiral, för den kan bli kiral sedan. Och då, i de flesta fall, så får man lite grann den förening man inte vill ha. Men man får en större andel där. Och nu, idag så finns det oerhört effektiva metoder som ger alltså ett väldigt stort överskott av det här. Man mäter det här i förhållandet mellan de två. Och det gäller att åstadkomma, nu har jag en tidsskala här som går upp åt båda hållen, både ditåt och ditåt. Om vi börjar med den här föreningen, det som man ska åstadkomma då är att vägen dit ska skilja sig i bildningen av de två olika formerna här. Därför att de här två som är spegelbilder, de har samma energi. Förutom det här lilla 10 på ett minus 15 joule som jag nämnde. Men den kan vi inte mäta. Så att det är vägen dit som är det viktiga som man, ska kontrollera genom design av en bra katalysator. Alternativet är att man använder en 50-50-blandning av de två olika formerna. Och sen så har man en reaktion som sker olika snabbt med de två. Det här hastighetskonstanten är alltså ett mått på hur snabbt reaktionen sker. Och då om den ena går snabbare än den andra så kommer alltså i det här fallet så förstörs den här snabbare och vi kan få isolera den här. Här kan vi alltid få rena föreningar men vi förlorar mycket. Sen säger det sig självt då att om vi istället för att börja med en 50-50-blandning börjar med en säg 90-10-blandning till exempel, så vi kan få igenom en katalytisk reaktion här, så har vi ett bättre utgångsläge när vi då sätter till en till katalysator som förstör den här. Men i alla de här fallen så förstör vi en del av den föreningen. Därför missar en del av den substans som vi har. Och då är frågan, kan vi istället göra en sån här cyklisk reaktion och komma tillbaka? Så jag kommer tillbaka till den här frågan som jag ställde då. När man diskuterar det när det gäller homogenitetens ursprung. Kan vi göra såna här cykliska processer? Alltså tittar man på energin. En kemisk reaktion sker spontant om man går ner i energi. Man bildar någonting som är mer energetiskt gynnsamt än det man utgår ifrån. Så att om det är så då att det är gynnsamt att gå från den här blå till den där gröna, så kan det inte vara gynnsamt att gå åt andra hållet. För det ena måste vara nedförsbacke och det andra måste vara uppförsbacke. Det här är en reaktion som vi inte behöver gå in på precis med strukturerna, men det här är en reaktion som vi har utvecklat en väldigt effektiv katalysator för. Det är en väldigt enkel reaktion, men det har väldigt mycket tillämpningar faktiskt. Och man bildar strukturfragment som är användbart i många olika sammanhang. Till exempel för insekticider. Det är kol för vanliga husflugor här som ni kan se också. Men det vi ville göra som den här reaktionen, det var att i många fall så får vi så gott som bara den formen som vi vill ha. Men i vissa fall så får vi då lite grann av den form vi inte vill ha. Och vad vi ville göra då var att föra den tillbaka till startmaterial, vilket man kan göra i två steg. Det finns tillgång till selektiva enzymer som hydrolyserar den här, i det här fallet den här, man kan hydrolysera den här också, till ett intermediär som sen går tillbaka. Och det här var alltså det vi ville utföra. Och hur kan man då göra det här utan att bryta mot termodynamikens regler och för att alltså kunna utföra det här i praktiken? En person som har tittat på den här typen av cykliska processer, även vad gäller mekanik, det är Lars Onsager från Norge. Han publicerade det här arbetet 1931. Det är ett arbete som jag vill säga att det läser man inte på en kafferast. Det är ganska komplicerat. Men det han har utrett här är att vad vi vill åstadkomma, vi vill gå alltså från A till B till C. Vi vill gå runt åt ena hållet, alltså att gå i ett håll i cirkeln. Kan man göra det? Alltså det vi skulle vilja åstadkomma då är att vi har de här K är alltså hastighetskonstant, det är ett mått på hur snabbt hastigheten går. Vi skulle alltså vilja ha de positiva, vi vill ha en reaktion i den här riktningen. Men däremot åt andra hållet så vill vi ha de negativa.
Och det kan man föra många termodynamiska resonemang om. Men vi kan ju se att det här skulle faktiskt vara perpetuum mobile om vi kunde få den här att snurra i all evighet. Så att det här fungerar inte. Men om vi tittar på, det här är bara en skiss, det här är från en teknik från Kendro här. Titta på, naturen löser ju det här. För naturen katalyserar eller gör väldigt många processer som är energetiskt ogynnsamma. Och en sån, ett enkelt exempel, är fosforilering av glukos. Här, det här symboliserar alltså energin för den totala energin för processen här. Och den här är alltså ogynnsam, så att det här borde inte kunna fungera. Men det som naturen gör då är att man kopplar den här till ATP-ADP, adenosin trifosfat till adenosin difosfat, som alltså är en mycket av den energin som vi har i kroppen. Det är en gynnsam reaktion. Och när man har kopplat de här och lägger ihop det, så har man alltså en reaktion som är energetiskt gynnsam. Och istället då för att ha en jämvikt här, för att om vi då går från ATP här och vi vill gå tillbaka, då har vi alltså en jämvikt. Därför att det är så att mikroskopisk reversibilitet säger det, att om vi går en väg från ATP eller från, till den här blandningen, så är det gynnsammast att gå samma väg tillbaka. Och det kan vi till exempel likna med att om vi går över ett berg för att hälsa på någon på andra sidan här, och vi hittar en gynnsammast väg att gå dit, så är vägen tillbaka samma väg som är den mest gynnsamma. Och det gäller alltså för reaktioner. Så hur kan vi då undvika att få den här jämvikten? Ja, vi vill inte ha jämvikt, utan vi vill ha en så kan man brukar kalla för dissipativ process. Så att vi måste ge den här energi på något sätt, precis som man gör i naturen. Och väldigt mycket processer i naturen är just dissipativa, som sker långt bort från jämvikt. För jämvikt betyder död. Om vi har jämvikt i ett system och det skulle vara jämvikt i våra kroppar, då skulle vi inte leva. Utan vi måste alltså ha en energitillförsel hela tiden. Och på samma sätt då, om vi gör en kemisk reaktion, så måste vi ha en sån här dissipativ process. Vi tillför kemisk energi och det kommer ut någonting med lägre energi. Jag kan säga att dissipativa processer har framförallt studerats i, ska vi säga, i supramolekylära system, där det gäller att få bilar att gå åt ett visst håll, där det gäller att kunna styra processer överhuvudtaget. Det är mindre vanligt i kemiska processer. Så det som vi skulle behöva då, det är att vi får till hög energi och vi tar ut energi här också. Och det är mycket riktigt också vad vi kan göra. Det är ett ganska komplicerat schema, men jag tror att jag kan lyckas visa principen här i alla fall. Så det vi gör när det här är något annorlunda process än den jag visade tidigare. Vi har en achiral förening vi börjar med, eller vi har två achirala föreningar som reagerar med varann. Och vi får då en chiral förening här, och det här är den som vi får mest av. Samtidigt då så bildar vi mindre mängd av den som vi inte vill ha här. Sen så kan det här hydrolyseras, och då har vi ett enzym som gör det. Porcine pancreas lipase, ett lipas, jag vet faktiskt inte vad det heter på svenska, som hydrolyserar så vi får monometylkarbonsyra som resultat här. Och sen så går den här tillbaka till ursprungsmolekylen, för att det här är en känd jämvikt, och avspaltar HCN, cyanväte, under tiden. På samma sätt så går den här, men det här enzymet är alltså så listigt att det har väldigt hög selektivitet. Att det är oerhört hög barriär för att hydrolysera den här, så det sker i stort sett inte. Medan den här hydrolyseras väldigt lätt. Så här har vi alltså selektivitet. Vi har faktiskt två selektiviteter här. Och de här selektiviteterna, de förstärker varann, vilket är också väldigt gynnsamt om man vill använda den här processen för kemisk syntes. Så att det vi har gjort här är så att vi sätter till det här som ett reagens och det här som är då ett bränsle. Och ut kommer då monometylkarbonsyra. Men det här är väldigt ineffektivt. Det sker oerhört långsamt. Det som kommer utanför är framförallt HCN. Så vad kan man göra då?
Jo, då vill vi sönderdela den här monometylkarbonsyran till koldioxid. För då har vi kommit någonting som ligger väldigt långt ner, som är energifattigt, som vi vet som har mycket problem med idag. Och det man kan använda då är karbonsyraanhydras. Och det fick vi lära oss i akademin alldeles nyligen, att det enzymet var det första enzymet som man bestämde kristallstrukturen för i Sverige. Där Bror Strandberg och även herr Liljas var inbegripna i det arbetet. Vad som händer då, och det här händer i våra kroppar hela tiden, är att den här monometylkarbonsyran, den sönderdelas då till metanol och koldioxid. Och då går den här cykeln runt väldigt effektivt. Och det betyder att vi kommer tillbaka hit. Vi har en fördelning så det mesta går dit och lite grann går dit. Men det kommer att gå runt hela tiden. Så att det här går alltså runt. Vad händer om vi stannar? Om vi inte tillför det här bränslet längre? Ja, då kommer vi till en jämvikt. Vi kommer faktiskt inte till jämvikt i den här cykeln. Därför att den här barriären är så oerhört hög. Vi skulle komma till jämvikt vid tidens ände. Men det kommer att ta oerhört många år. Jag såg om molekyler som finns i kroppen som är kirala tar tusentals år efter döden innan de kommer till jämvikt som har lika mycket av varje. För jämvikt när du har de två olika formerna betyder att du har lika mycket av de två. Det är entropin som styr som gör att det är det mest gynnsamma. Varje form har samma energi men blandningen är det som är mest gynnat på grund av entropin. Och om vi stannar den här då kommer det här ligger längst ner i energi. Så att då kommer cykeln att sluta och den här kommer att gå hit och den där kommer att stanna kvar. Och sen så när jag stannar så kan vi sätta igång den igen och sätta till mera bränsle och den dissipativa processen sätter igång igen. Det här har varit oerhört roligt att utveckla. Faktiskt nu några år som vi har sysslat väldigt mycket med den här processen. Det var mödosamt att utveckla, men sen när vi väl hade gjort det så var det hela väldigt enkelt när vi förstod vad som egentligen hände här. Det som jag kan visa också vad som händer här då. Den här röda prickarna, det är alltså den här föreningen. Den bildas då att börja med, men sen så minskar den alltså allt eftersom. Medan den blå ökar och vi får i stort sett den ena formen ren här. Sen kan vi börja var som helst den här cykeln. Det går ju runt så vi kan börja där eller där eller där. Det här är bara att visa några strukturer på föreningar. Vi har alltså tillämpat det här på syntes av massa olika biologiskt aktiva föreningar. Och det här är bara några betablockerare, aminofenoler som har många biologiska effekter. Och jag ska visa en till förening här som är eller en typ av förening. Det här strukturelementet förekommer i väldigt många biologiskt aktiva föreningar, väldigt många olika läkemedel. Och det kan man enkelt få från den här typen av föreningar som vi tillverkar genom faktiskt spontan omlagring dit. Här är exempel på några föreningar av den typen. Och jag ska visa en av dem som är Solabegron. Jag vet inte om någon av er har hört talas om den. Det är en GlaxoSmithKline som började utveckla den här. Och den övertogs sedan av ett företag som heter Altrex. Och den är framförallt verksam mot inkontinens. Och det är något som man sysslar med väldigt mycket därför att fler och fler kommer att drabbas av det eftersom vi lever längre så det är en effekt som många kommer att lida utav. Och det här har en annorlunda verkan. Det är en G-protein kopplad receptor här som man aktiverar. Och det har pågått försök under ganska många år och nyligen har man avslutat kliniska försök i väldigt stor skala och där man har väldigt positiva effekter av den här. Och den kan vi alltså, eftersom vi har det här strukturelementet, så har vi alltså kunnat tillverka den här i stort sett ren form med våra metod plus några andra steg som vi har använt. Det här är alltså tillämpningar då på organisk syntes. Men jag vill bara visa en bild här också. Det här var en
för några år sedan, årtalet kommer inte med här, en spansk grupp som föreslog, de spekulerade i just ursprunget av homosexualitet och föreslog den här typen av reaktion. Men gärna då med autokatalys, alltså att den katalysator man använder bildar sig själv så att man får en större mängd förening. Och det ser kanske att det här påminner lite grann om vår reaktion här också. Det är aldehyder, enkla aldehyder fanns väldigt tidigt på jorden. Reagerar med en amin och sedan en cyanid, väldigt lika våra reaktioner. Och sen då spekulerar man i att man har en cyklisk reaktion som drivs med koldioxidutveckling. Man alltså får energin därifrån. Jag vill inte påstå att vår reaktion har någon analogi eller har någon ska vi säga, samband med homosexualitetens ursprung. Men just principen kan möjligtvis ha det att man kan recirkulera föreningar. Så att de sammanfattar från det här då att kiral igenkänning, alltså hur olika kirala föreningar kan känna igen varann, är alltså oerhört, det är fundamentalt för livsprocesser överhuvudtaget. Medan mot ursprunget av homosexualiteten, det är fortfarande en gåta. Man har väldigt många olika teorier, men det är en gåta. Och det är risk att det aldrig kommer att förbli en gåta. Vi aldrig kommer att få veta exakt vad som hände från början. Men det är oerhört fascinerande. Sen också att enantioselektiva reaktioner, alltså reaktioner där man kan bilda bara den ena och inte den andra spegelbilden, är alltså oerhört fundamentalt. Ni vet säkert att många läkemedel, de flesta läkemedel som är kirala är verksamma bara den ena formen. Den andra formen kan vara rent av dödlig. Och även för många andra tillämpningar så är det viktigt. Och sedan då sådana här dissipativa processer som vi ser mer och mer. Alltså man studerar inte reaktioner där man har ett jämviktsförhållande. Man är utanför jämvikt för att då också kunna studera replikation hos molekyler och helt andra typer av processer. Jag gjorde en sista bild här också. Jag tror alla som har varit verksamma i min grupp från början. Nu har jag inte berättat så väldigt mycket om vad vi har gjort. Men det här är då studenter som har varit i gruppen. Så det är klart att jag ska tacka dem. Precis som jag tackar er som har varit här och lyssnat. Tack så mycket. Spännande föreläsning. Frågor? Varsågod. Vad händer med metanol i den där processen du beskrev? Alltså vi har inte beskrivit alla detaljer. Vi har en organisk fas, en vattenfas. Då kommer det vattenfasen, det finns där. Men den förstör inte. HCN förstör inte heller, vilket är remarkabelt. Men mer händer inte. Ja, jag har bara en kommentar därför att i den värld som jag verkar i, alltså mikrobernas värld, så finns då den här kiraliteten som en helt nödvändig faktor. Det är nämligen byggstenen i bakteriernas cellvägg innehåller några olika aminosyror. Den första i en peptid är alltid L-alanin. De två sista är D-alanin. Och det är just de här två sista D-alaninerna som är så att säga target också som gör att penicillin fungerar. Så man alltså, för mig är det obegripligt varför mikroberna valt att ha två D-alanin där. Men i varje fall behandlingsmässigt så har det då gjort att vi har det världens viktigaste läkemedel, penicillinet. Sen har det uppstått resistens, inte bara mot penicillin men mot andra antibiotika. Då är det intressant då att i den här, det som händer då i vissa av de här resistenta formerna är att en av de här alaninerna, D-alanin, utbyts mot D-laktat. Så det blir D-alanyl-L-laktat. Och då är de resistenta mot vårt sista läkemedel, vancomycin. Ja. Så det är essentiellt. Ja, intressant. Jag visste att det fanns lite grann av motsatta former någonstans, men jag visste inte var de fanns. När du pratar om uppkomsten av homosexualiteten så funderar jag på hur relaterar det till uppkomsten av liv? Ja, det är det man undrar. Alltså, om det var samtidigt eller om först homosexualiteten kom och först då så kunde man börja bygga livets molekyler. Eller om det inträffade samtidigt. Förmodligen inte tvärtom.
Men det vet man inte alltså. Du pratar ju med en del enzymer som har varit inblandade i de här processerna. Ja. Kan det vara så då att det har krävts att enzymerna har tillverkats av olika livsformer för att kunna forma nya kiraliteter? Enzymerna, alltså det kan man gissa, har varit viktiga för att sen kunna för det första hålla kiraliteten och även göra nya typer av molekyler också. Men någonting måste ju ha varit, åtminstone en sorts molekyl måste ha bildats enzymetrien från början. Men sen har säkert enzymerna varit viktiga. Och jag menar, har aminosyrorna, det är också inte klart vad som är först. Men det är enzymerna eller ribosomerna som var först. Det kommer man kanske inte heller att få veta. Vi ryggradsdjur har ju en aminosyra som är D-aminosyra, D-serin, som är essentiell för inlärning och minnesmekanismer i hippocampus. Det var särskilt enzym som är 500 miljoner år gammalt som är inblandat i den omvandlingen. Men den fråga jag har, det gäller något helt annat. Du nämnde flera läkemedel här. Och ett av de mest berömda här i Sverige i alla fall är ju Losec med omeprazol, som vad jag förstår är ett racemat. Och sen lanserades med buller och bång en... Nexium. Ja, precis. Varför är Nexium bättre som bara har den ena enantiomeren? Alltså, du kommer inte ihåg alla detaljer, men det är mer effektivt för det första. Metabolismen skiljer sig något mellan de två också. Och... ja, det är väl framför allt att effektiviteten och metabolismen. Och sen så kan man ju gissa, de mesta senare kan säga att det inte är så att det är patentfråga. Därför att man kunde få ett nytt patent då. Nu sitter Peter bakom och rör på sig. Jag vet inte om Peter vet mera. Den ena är den som ger, alltså, bryts ner snabbare. Så att du ger ju bara hälften av just det, den aktiva substansen är inte kiral, tror jag. Man kan ge lägre doser, det är alldeles riktigt. Och det är naturligtvis en stor fördel. Det slår mig nu att mina initialer är D och L. Jag borde känna mig som ett racemat då. Nej, det är beteckningar som man använder för de här aminosyror och kolhydrater. Annars har vi ju R och S som är det gängse nomenklaturen. Men du, när det gäller naturliga substanser så är det ett racemat. Det är frågor. Jag tror vi har uttömt det för stunden. Det kan jag få bli mer över supén. Vi avslutar med att än en gång tacka vår preses med en varm applåd. Och den utlovade blomman. Oj, oj. Det är vatten här så jag vågar inte spela ut. Tack så mycket. Vad tjusigt. Tack för nu.